går vi in på brottets så kallade objektiva sida. Ett brott har både en objektiv sida och en subjektiv sida. Där vi i separat del kommer då prata om den subjektiva sidan som är våra subjektiva rekvisit, uppsåt och oaktsamhet. Här har vi fokus på den objektiva sidan och det är alltså de objektiva förutsättningar som måste föreligga för att det ska vara ett visst brott. Vad måste rent objektivt sett ha hänt? Det vill säga, verkligheten har ju en massa rättsfakta. Verklighetens rättsfakta, sånt som faktiskt har hänt. Brotten i våra strafflagar är uppbyggda av beskrivningar av vad som ska ha hänt. Detta är alltså den objektiva sidan, de objektiva rekvisiten. Och i en separat del som är en snodd del från min tidigare lektionsserie i straffrätt, min grundläggande lektionsserie i straffrätt, så pratar jag om objektiva rekvisit. Och då pratar jag bland annat om alternativa och kumulativa rekvisit. Så att behöver man repetera den delen så får man titta på den serie eller den lektionen. Och den lägger jag väl in i samma spellista här. Kanske har kommit innan eller kommer efter detta. Det återstår att se. Men i alla fall, jag kommer inte prata så jättemycket om det här, även om jag kanske hoppar in och tar något exempel på det också. Jag pratar där också om att det är egentligen den uppdelning jag gör mellan de olika objektiva rekvisiten, att de antingen är alternativa eller kumulativa. Här kommer vi ha fokus på att fördjupa att det finns olika former av objektiva rekvisit på andra sätt. Inte bara huruvida de är alternativa eller kumulativa. Det här har jag redan sagt. Det är det här vi ska då titta på och fördjupa begreppet objektiva rekvisit genom att alltså inte bara kunna dela in dem i alternativa och kumulativa rekvisit utan också dela in dem i så kallade gärningsrekvisit, effektrekvisit respektive farerekvisit. Så jag kommer väl försöka hasta igenom de här begreppen så ni får försöka hänga med. Ni får pausa om ni behöver pausa för att skriva om ni tycker att det går för fort fram. Så vi börjar med gärningsrekvisiten. Och ett gärningsrekvisit kan man också kalla för ett handlingsrekvisit. Och det är i det fall där strafflagen beskriver en handling som är straffbar. Då kallar vi det för ett gärningsrekvisit eller handlingsrekvisit. Det här kan vara antingen en aktiv eller passiv handling. Antingen att man aktivt gör någonting eller att man mer passivt gör en handling, om man säger så. Och jag tänker att jag visar med ett par exempel. Och vi börjar med brottet förtal som vi har i 5.1 i brottsbalk. Den som utpekar någon så som brottslig eller klandervärd i sitt levnadssätt. Kan stanna där lite grann så kan vi ju. Ja, för det första så kan vi ju då, även om jag sa att jag inte skulle prata så mycket om det, visa här att här har vi ett exempel på så kallad alternativa rekvisit. Vi har ett rekvisit här och sen har vi ordet eller och så har vi ett annat rekvisit här. Då har vi alltså två olika alternativ som vi kan välja mellan. Båda behöver inte vara uppfyllda för att det ska vara det här brottet. Men den som utpekar någon så som brottslig, det är ju att göra en handling. Alltså handlingen att utpeka någon så som brottslig, det är det som är straffbart. Det är det som är det objektiva rekvisitet. Eller lämnar uppgift. Det är alltså själva lämnandet av uppgiften som är förutsättningen, som är rekvisitet. Alltså ett gärningsrekvisit. Det beskriver själva gärningen slash handlingen jag ska utföra. Ja, just det. Ordet eljest hade vi med här som en liten ordförklaring. Det har ni ju stött på tidigare och det kommer vi stöta på fler gånger också. Så det kanske är lika bra att vi definierar det också. Det betyder alltså i annat fall eller annars. Eller annars lämnar uppgift. Eller i annat fall eller i övrigt lämnar uppgift skulle man också kunna säga. Ett annat brott som består av gärningsrekvisit är mened. Oj, där hade jag ingen lagrumshänvisning på det.
Det har jag faktiskt inte i huvudet här nu vad det är för någonstans. Strunt samma. Om någon under laga ed lämnar osann uppgift eller förtiger sanningen. Det här är det brott som man kan göra sig skyldig till om man som vittne ljuger i domstol. Och här handlar det alltså om att det är själva handlingen som är straffbar. Att under laga ed, när man har svurit den här eden som man gör när man ska vittna i domstol, om man då ljuger eller förtiger sanningen. Det är alltså själva handlingen som är straffbar. Gärningen är straffbar och därför kallar vi det för ett gärningsrekvisit. Bra, hoppas ni hängde med på det. Det gick lite fort. Då tar vi oss an effektrekvisiten istället. Och här handlar det om att vi vill uppnå en, nej, vi vill inte, men för att det ska vara det här brottet så ska man uppnå en viss effekt. Handlingen ska alltså leda till en effekt. Vi tar stöld som ett exempel som vi har i 8.1 i brottsbalk. Den som olovligen tager vad annan tillhör med uppsåt att tillägna sig det dömes om tillgreppet innebär skada. Alltså den som olovligen tager, det är ett handlingsrekvisit ju. Så att här kan vi säga att vi har både handlingsrekvisit eller gärningsrekvisit. Förlåt, jag ska använda kanske det mer bättre begreppet gärningsrekvisit. Men här har vi också då effektrekvisit. Här räcker det inte att man gör en viss gärning, utan man måste också uppnå en viss effekt. Och effekten för stöldbrottet är att det uppstår en skada. Typiskt sett tänker vi oss en ekonomisk skada. Jag tar någonting olovligen från dig och du blir då fattigare på den här saken som jag har tagit av dig. Alltså det skadar din ekonomi. Det är det typiska skadan som man brukar prata om. Alltså en viss effekt ska uppnås. Mord är ju också där. Mord har bara har bara ett objektivt rekvisit och det är att beröva annan livet. Att beröva någon någonting är ju såklart en gärning, men helheten här blir ju en effekt. Jag gör någonting så att någon annan dör. Det är ju då själva effekten jag uppnår, effekten död, alltså ett effektrekvisit. Ett lite speciellt brott på det sättet att det bara har ett objektivt rekvisit. Och sen finns det ju andra brott som har samma objektiva rekvisit men ett annat subjektivt rekvisit och då får vi ett annat brott. Till exempel då vållande till annans död som har oaktsamhetsrekvisitet på den subjektiva sidan. Yes, här handlar det alltså om brott som där vi ska uppnå en viss effekt för att det ska vara det brottet. Och det sa jag ju innan att det är en viss, ja såklart, ibland är det en blandning av både gärnings- och effektrekvisit. Det ni ska tänka på som är liksom viktigt med de här brotten som har effektrekvisit, det är att det räcker inte att gärningspersonen har gjort någonting, utan det måste alltid ha uppnått en viss effekt. Det räcker inte med för vad ska jag säga, vad heter det? Pausen, bedrägeri. Det räcker inte att jag lurar dig på något sätt, utan måste också vinna någonting på det. Det är alltså en effekt som ska uppnås för att det ska vara det brottet. Ja, ni kommer stöta på många sådana brott och er uppgift är ju helt enkelt att lära er att dissekera brotten i detalj och titta på då vad är det här för olika former av rekvisit. Varför ska man kunna det här kan jag bryta in och prata lite grann om då. Det är ju inte bara för att det är snobberi och kunna fina ord utan framförallt är det ju en praktisk betydelse. För när du i den juridiska metodiken ska jämföra verklighetens rättsfakta med lagens mer fiktiva då objektiva beskrivningar, i det här fallet objektiva rekvisit. Då behöver du förstå vad det är du ska leta efter i lagen, vad det är du ska leta efter i verklighetens rättsfakta. Är det en effekt som måste ha uppnåtts? Då måste du leta efter det i verklighetens rättsfakta. Du ska hitta de effekterna som förväntas, som krävs för att det ska vara det här brottet, annars är det inte det brottet.
Och sen har vi det sista då objektiva varianten av ett objektivt rekvisit som vi kallar för farerekvisit. Och där räcker det att det är en fara för att en effekt ska uppnås. Det vill säga själva effekten måste inte uppnås. Det räcker med att det finns en risk att effekten uppnås. Här har vi till exempel vårdslöshet i trafik som vi har då i en särskild specialstraffrättslig lag, trafikbrottslag kan man kalla den första paragrafen. Egentligen heter den så här. Brister vägtrafikant, den som för spårvagn eller den som någon annanstans än på väg för motordrivet fordon i väsentlig mån, alltså brister i väsentlig mån i den omsorg och varsamhet som till förekommande av trafikolycka betingas av omständigheterna. Det är komplicerat språk. Jag kanske inte skulle läsa den. Det gick inte så bra för mig. Döms för vårdslöshet i trafik. Okej, om jag försöker att inte staka mig så mycket så betyder det här helt enkelt att om du i trafiken framför ett fordon på ett sätt som gör att det finns en risk för att det ska uppkomma en trafikolycka, att det ska bli en trafikolycka, då har du begått brottet vårdslöshet i trafik, trots att det faktiskt inte har inträffat en trafikolycka. Gör du en omkörning när du är ute och kör bil, precis där det är ett backkrön, så att du kan inte se om det kommer en mötande bil, då spelar det ingen roll om det kommer en mötande bil eller inte. För det är faran som är straffbar, alltså ett farerekvisit. En abstrakt fara blir det ju då. Liksom. Faran kanske inte rent konkret fanns, för det kom ingen bil. Men i mer abstrakta termer, det skulle ha kunnat komma en bil och då vore omkörningen farlig. Och då vore den vårdslös, alltså vårdslöshet i trafik. Så det var ett exempel på ett brott som där det faktiskt inte måste inträffa något. Alltså om det kommer en polis och ser dig göra en sån här omkörning, så kan du liksom inte komma undan med att säga, ja men det gick ju bra. Det hände ju inget. Det är klart, skulle det hända någonting, för då är vi inne på nästa grej. Du kan ju då inledningsvis begå brottet vårdslöshet i trafik genom att du går ut här och ska göra omkörningen. Och så gör du omkörningen på ett vårdslöst sätt då. Och så kommer det en mötande bil där och så krockar ni. Då har du, och så omkommer den personen. Då har du Dels så har du varit vårdslös i trafiken, men framför allt, och som du då kommer få en strängare påföljd för, är ju egentligen att du har vållat någons död genom ditt oaktsamma beteende. Och då har vi brottet vållande till annans död i 3 kap. 7 § är det väl, i brottsbalken. Så faran kan vara straffbar. Om faran övergår till en effekt så blir den också straffbar på grund av ett annat brott. Och det pratar jag lite grann om i min lektionsserie om påföljdsläran. Att då är det inte alltid säkert att man åtalas både för farebrottet och för effektbrottet. Utan är det så att effektbrottet har en tillräckligt sträng straffskala så att farebrottet egentligen inte påverkar straffets omfattning så mycket, så kanske man siktar in sig på effektbrottet, i det här fallet då vållande till annans död. Ja, hoppas ni hängde med. Jag ska ta ett par exempel för att sammanfatta det här. Det här blir sista sliden på det här med olika objektiva rekvisit. Genom att visa då ett par brott där det saknas effekt eller farerekvisit, alltså där det bara finns ett gärningsrekvisit. Vi är tillbaka lite grann där vi började den här inspelningen. Olovlig körning är ett sådant trafikbrottslag som jag sa nyss heter egentligen något annat då, men vi kallar den så här. Det är straffbart att köra bil även om man inte skadat eller utsatt någon för fara om man inte har körkort.
Och då står det så här, för någon uppsåtligen körkortspliktigt fordon utan att vara berättigad att föra sådant fordon dömes för olovlig körning. Här står det ju inte att det måste vara farligt på något sätt. Det måste inte liksom utgöra, man måste inte pröva frågan om man faktiskt utsatte någon för en risk. Vad kan man ta för exempel här? Men jag kör den här bilen som jag inte får köra, för jag har inget körkort för den, på ett ställe där det faktiskt inte förekommer annan biltrafik. Ja, kanske en hypotetisk situation, men vi tänker oss en sån. Det får jag ändå inte göra för att vi har brottet olovlig körning. Det saknas helt farerekvisit, det saknas helt effektrekvisit. Vi har bara ett gärningsrekvisit. Våldtäkt är faktiskt också ett sådant brott. Man utgår ifrån att det i alla lägen när ett sådant här sexövergrepp har begåtts, att det har uppstått en kränkning slash skada. Man behöver alltså inte pröva den frågan egentligen, utan det är själva gärningen som är straffbar. Ja, här har vi då ett långt, jag behöver inte ta hela den, vi kan ta den som är den person som inte deltar frivilligt. Det vet ni att det är det här frivillighetsrekvisitet nu för tiden, genomför ett samlag. Vi behöver alltså inte titta på huruvida det här samlaget har orsakat någon faktisk fysisk eller psykisk skada, utan det är det faktum att gärningen inte föregicks av frivillighet som gör att den är straffbar. Alltså återigen, bara ett gärningsrekvisit, inget effekt eller farerekvisit. Och sista exemplet blir hemfridsbrott i brottsbalk 4.6. Man måste inte göra någonting i hemmet för att det ska vara ett hemfridsbrott. Den som olovligen intränger eller kvarstannar där annan har sin bostad. Om jag har fest hemma och så är du hemma hos mig på den här festen och sen så tröttnar jag på dig och säger nu får du gå hem och så går du inte hem. Då uppfyller du rekvisiten för brottet hemfridsbrott eftersom du olovligen kvarstannar där annan har sin bostad. Helt utan att du utsätter mig för någon fara. Helt utan att du egentligen gör någon skada på mitt hem eller så som då vore en effekt. Och i så fall så skulle vi ju få såklart effektbrott också, skadegörelse till exempel. Men i det här fallet så räcker det alltså med själva gärningen. Vi har inget effekt eller farerekvisit. Så vi började prata med om brott som har bara gärningsrekvisit och sen så klämde vi in däremellan lite grann effektrekvisit och farerekvisit och så avslutar vi igen genom att sammanfatta här med ytterligare brott då där vi helt saknar både effekt och fara. Och det här var då en fördjupning som vi har i begreppet objektiva rekvisit som alltså ska ses i samband med på något sätt att vi också ska kunna dela in rekvisit i huruvida de är alternativa eller kumulativa.